Hallå där, SquidTrader, tillbaka med en ny video. Och i den här videon kommer jag visa en tradingmetod som man kan tjäna flera, ja typ 40k på hur lätt som helst. Som du ser så har jag väldigt många spelare och sånt som jag har fått sålt. Men med denna metoden kommer man då titta på spelarna. Och vi kommer börja då med rätt så dyr spelare. Vi tar kanske Müller. Han är hyfsat dyr. Låg inne på ett pris av typ 60k. Men som ni ser nu så har han droppat pris som bara den. Han ligger just nu för 14k, vilket är helt galet billigt. Och vi tar faktiskt 17 000 på buy now. Se hur lite han går för. Ja, det finns ingen där. Men det verkar inte finnas några faktiskt. Men om du inte visste så är det imorgon Black Friday. Och då ja, det är de i USA då som firar det mest. Och då under Black Friday så ja, då så får de presenter och sånt. Och då så kommer nog rätt så många få FIFA points. Och då så kommer det öppnas hur många packs som helst. Kommer också komma lightning rounds, kanske 100k packs och lite vidare ut på marknaden. Som ni ser här så har det redan kommit ut en megapack, och detta var för 8 minuter sedan. Så packen kommer bara flyga in hela tiden. Och det kommer vara hur många packs som öppnas som helst. Så ser jag Müller då. Ser vi här att han går för 23 000. Men så kanske imorgon då, kanske vid ja, 7-tiden på kvällen, så kommer han där nog gå för nästan 11k, eftersom så många kommer ha packat han. Och då rekommenderar då, det är då ni ska köpa spelarna då. Oj, 15k. Yes. Tjäna 8k på en spelare. Ja då. Ja, vi säljer faktiskt vidare han. Eller ska jag? Där. För imorgon kommer ju priset funka som bara den. Men ja, jag säljer faktiskt den dag nu. Säljer den för, vad köpte vi den? 15k, vi kan sälja den för 20k. Och vi tjänar nästan 5k hur lätt som helst. Jag trodde inte jag skulle kunna få den faktiskt. Så ska vi se här, vad vi lägger av 19 000 där. Kanske 20, ja, ta 21 där. Så har vi tjänat hur mycket gånger som helst. Men det var ju inte riktigt denna metoden jag skulle visa det. Visa er. För som ni ser här så har jag bara Müller då. Så han kommer ju sjunka jättemycket. Och då när han är som lägst i pris, ska ni köpa dem. Och sen efter lightning rounds, och så kommer folk vilja ha tillbaka lag och sånt. Och då så ska ni köpa dem igen. Vilket är väldigt, väldigt lätt. Ska vi också se här på en till spelare. Vi kan ta Lewandowski. Han är väldigt dyr, vad jag vet. Jag tror vi går på 90k eller något sånt. Vi har redan sålt han. Ser vi här 65k. Han har sjunkit som bara den. Vi tar 60k då. Det här är många things. Det finns ingen. Ja, 65 då. Ja, 62 är den billigaste. Och ja. Som sagt, igår så köpte jag Lewandowski för rätt så billigt. Jag tror 60k. Och då så fick jag sålt den för 70k. Som vi ser här. Så fick jag som 70k. Det var väldigt bra profit. Men just nu så har han redan sjunkit med 8k från igår. Så priserna bara sjunker och sjunker just nu. Så ja, om ni vill kunna tjäna lite så mycket coins, så rekommenderar jag att ni tittar på såna här spelare och försöker, ja, köpa dem när de är som billigast. För de kommer bara flyga upp i prisen igen. Och vi kan visa, ta en till spelare. Vi tar Zlatan bara för att se här. Han här, jag tror 2 veckor sedan gick han här för 350 000. Nu kan han ligga på drygt 175 000, vilket är väldigt, väldigt billigt för att vara Zlatan. Han har aldrig legat så billigt innan. Men vi tar 180 000 här, se hur många det kommer upp. Det finns 3 stycken, även för 165. Så jag har nästan råd med Zlatan. Det är väldigt, väldigt bra. Men det är helt galet hur mycket han har sjunkit. Jag tror faktiskt, med de här coinsen, om jag bara väntar till imorgon kväll, kan jag nog plocka upp han här för 100k. Eller, ja, 120 eller något sånt. För, ja, det är ju så lätt. Men ja, så den här metoden är hur lätt som helst. Det är bara att vänta till imorgon, typ vid kvällen. Sen går du online, sen köper du någon bra spelare som du har märkt gått ner i pris. Och sen så kommer du bara vänta i typ 2 dagar, så kommer han stiga med kanske 5k igen. Så det är helt, ja, jätteenkelt tradingmetod, vad ska jag säga. Och jag kommer nog köpa på mig rätt så många bra spelare. För att, ja, det är hur lätt profit som helst.
Men om ni gillar den här videon skulle jag uppskatta om ni lämnar en like och kommentera vad ni vill se i nästa video. Och subscribe om du är ny till kanalen.